Ok, nu ska vi placera stjärna när hjörnet där Kornabilla står. Så för jag gör det så tar jag fattigna bilder och så flyttar den dit så starten. Och för att få den stjärna in så tryckte du på ny figur här. Och den kan du välja från biblioteket. Och den ska vara en ting, tror jag det, som heter Star 1. De här figurerna är ordnade alfabetisk. Och du har också kategorier här så det kan bli lättare att finna det där. Snacka. Vi går ner här. Och så Star 1 är den. Dubbelklick på den och så kommer stjärna in i spillet. Och du kan ta fatt i den och träcka den. Och den heter Star 1 och den ska man då byta namn på till Skatt. Så, jag trycker på igen och så. Viss bilda kommer fram till stjärna och berör den, så ska stjärna bli borta. Då är spelet slut. Då har bilda funnit stjärna. Det spelet går ut. Så vi må lage en kommando för, eller någon kommando för den här stjärna, som är sån att när bilda kommer bort till stjärna så försvinner. Så vi tränger en kommando och berör här också, och det som ska beröras är ju stjärna, och den ska beröras av utforskare. Men vi får läsa lite. Vi går och så läser bruksanvisningen. Vi har hämtat in skatten. Ja, så ska det se sånt ut då. Når flagg klickas för alltid, viss. Vi må ha den här när flagg klickas på händelser här. För alltid. Och styring. Och så ska vi ha i viss sättning igen. Viss. Och så ska vi ha den här berörer. Så viss stjärna berörer, inte musepekaren, men utforskare, den figuren som heter utforskare, då ska stjärnan bli borta. Och det är på utseende. Skjul. Så. Sån ska det se ut. Okej, då prövar vi spela på nytt. Så ska bilden då börja gå. Stjärna och så blir stjärna. Så det virkar. Trycker vi på flagget igen så kan vi byta på nytt. Nej, det går ju inte. Stjärna är borta. Och den här bildkarn, han är ju på fel plats. Så det må vi göra.